Hallå allesammans, varmt välkomna ska ni vara till en helt ny video på min kanal. Det var några dagar sedan ni såg mig, typ en och en halv vecka sedan tror jag. Ber om ursäkt lite över min inaktivitet, men jag tycker inte FIFA är speciellt roligt just nu. Det finns inte så jättemycket att lägga upp känns det som liksom. FIFA är typ det som jag brukar lägga upp, men det är så sjukt tråkigt gameplay just nu. Jag tycker verkligen inte att det är roligt att spela. Det enda spelet som jag spelar just nu är Apex Legends, så vill ni se lite streams på Apex så lämna en kommentar här nedanför. Men vi fortsätter väl att reagera på lite fotbollsgrejer. Det var några som kommenterade på typ sånt här inlägg som jag la upp, att de ville se att vi skulle reagera på flera fotboll. Nu har de släppt en ny video, alltså topp 10 mest dramatiska comebacksen i fotboll. Och det är alltså under 2018 och 2019. Så det här ska bli riktigt intressant. Det har varit ganska mycket comebacks nu i Champions League de senaste dagarna. Så jag antar att det kommer med några matcher därifrån helt enkelt. Men lämna gärna en like på den här videon om ni gillar när jag reagerar på fotbollsvideos. Och glöm inte att prenumerera såklart så ni inte missar några videos i framtiden. Så vi ska ta och hoppa in i den här videon på direkten tänker jag. Vi tar inte och väntar något längre. Och den första matchen är alltså Juventus mot Atletico Madrid. Atletico Madrid hade ju faktiskt ledning med 2-0 på hemmaplan, och så skulle de åka till Turin och bara stänga den där matchen. Och det var en spelare som inte tyckte att de skulle göra det, det var så Cristiano Ronaldo. Och här har vi 2-0 målet som ja, vissa vill få det där till att Ronaldo är på den där bollen liksom och styr in den. Jag tror dock det hade blivit mål oavsett om han hade varit där eller inte. Men i alla fall Simeone, kom ihåg den här målgesten som han firar med just nu, för det kommer att bli en ganska rolig grej nu på hemmaplan i Turin alltså. Och vi har Ronaldo på inlägg, dunkar in reduceringen där. Och just nu är alltså med ett mål ifrån förlängningen med tanke på att det står 1-0. Och Atletico Madrid var med 2-0 på hemmaplan. Hetsar igång publiken lite grann. Och gissa vem som gör 2-0. Kan det vara Cristiano Ronaldo? Ja, det kan det vara. Och vi har alltså en hands där på Godin tror jag det är. Och domaren signalerar alltså straff. Och då kliver alltså Ronaldo upp, dunkar in den där utan några konstigheter alls. Vi har alltså 2-0 och just nu så är det förlängning som gäller. Med tanke på att båda lagen har gjort 2 hemmamål. Och med tanke på alla sådana där bortamål och sånt där så. I alla fall förlängning. Och där firar han alltså med att göra Simeones målgest. Helt sjukt. Nu ska vi se United mot PSG. Och den här matchen är ju helt sjukt faktiskt hur United ens går vidare. PSG vinner alltså med 2-0 på bortaplan. Och ja... helt sjuk match alltså som spelas senare. Vi kommer säkert se dem därifrån. Och Mbappé gör mål där. Där trodde man väl typ att matchen var klar egentligen. Att det var ganska klart att PSG skulle gå vidare. Men PSG börjar bjuda på massa. Det här var typ 3 minuter in. Lukaku bara gör mål. Runda Buffon, sätter bollen. Inga konstigheter. Och nu känner man att nu kan det bli lite alltså nervy. Men sen så gjorde ju PSG 1-1 här med precis innan första halvlek tror jag var slut. Så då kände man att ah, men nu är det nog lugnt ändå. Och där trodde nog de flesta PSG-spelarna också att det var över. Men så tappar Buffon den där bollen lite oturligt faktiskt. Och släpper in returen. Och här har vi alltså sista minuten. Alltså det sista typ som händer i hela matchen. Och Rashford får alltså dunka in en straff i sista minuten. Och skickar alltså ut PSG ur Champions League. United går alltså vidare. Och nu hoppar vi till en liten VM-match här. Belgium. Jag kan inte ens prata. Belgien mot Japan. Ganska sjuk vändning. Jag såg den här matchen live. I och för sig så ska väl egentligen Belgien vinna det här ganska lätt. Men de ligger i alla fall under med 2-0. Jag tror Carrasco kommer göra mål i sista minuten om jag inte minns helt fel. Och här har vi i alla fall reduceringen. Jag vet inte vem det där är. Är det Monier? Nej, vem är det där? Är det Vertonghen till och med? Jag kommer inte ihåg vem det var, men jag tror det var Vertonghen. Och här har vi alltså 2-2. Det är Fellaini som kommer in och dunkar in Hazards inlägg. Alltså Belgien har väldigt, väldigt bra huvudspelare måste jag säga. Och här kommer det sista minuten. Jag tror det är... det Carrasco va? Nej, det är till och med han. Vad heter han? Åh, vad heter han? Han som spelade i West Bromwich. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Ajax mot Real Madrid. Jättebra avslut av Benzema. Otroligt fint avslut. Undrar om Benzema kan få det att flyga igen. Alltså, han har inte varit så jättefarlig på senaste. Nej, det är så snyggt det där alltså. Alltså Ajax är ett riktigt, riktigt bra fotbollslag. Helt sjukt hur duktiga de är. Och just det här. Isco gör mål i sista minuten. Och jag tänkte, men ja, nu ska ju bara Real stänga. Nej, Asensio, inte Isco, förlåt. Isco får inte spela, Zapp. Och här har vi alltså på Santiago Bernabeu och Ziyech är det va, som gör mål. Jupp. Alltså det blev 5-3 totalt i Ajax mot Real Madrid. Det är helt sjukt. Titta på den där snurrfinten av Tadic liksom. Och så passningen. Och så runda Courtois. Och så rullar in den.
Det hade varit så coolt om typ Ajax vann Champions League eller så. Det tror jag inte de kommer göra i och för sig. Men det hade varit så jäkla coolt. Och den här frisparken, dock väldigt, väldigt dåligt av Courtois ändå. Jag vet inte riktigt hur Courtois positionerar sig vid den här frisparken. Jag tycker han... Ja, det är lite konstigt faktiskt. Barcelona versus Roma. Jag tror alla vet vilken match det här är från, nu ska vi se, förra årets Champions League. När alltså Barca har 4-1 på hemmaplan. Och alla hade vi i princip räknat ut Roma, speciellt när det var Roma liksom. Inte för att Roma är jättedåliga, men det var inte så att de var en av favoriterna liksom. Speciellt inte när det blir 4-1 på Camp Nou. Men det är viktigt det här målet som de gör här. Dzeko rullar in den där. Det är jäkla viktigt bortamål, alltså det är så stor skillnad. Det också diskuterar de ju nu att ta bort liksom borta reglerna för att det inte ska bli så att man ska kunna spela så mycket på resultat och så vidare. Men i alla fall, nu är vi i alla fall på Stadio Olimpico. Dzeko kommer igenom och han gör 1-0. Och då var alltså vändningen på G här. Vi har Strottman på straff. Nej, det är Rossi till och med, inte Strottman. Herregud. Det är De Rossi som tar straffarna, ingen annan. Och så har vi det kända målet från Manolas i typ 80:e minuten eller något sånt där. Riktigt, riktigt bra nick faktiskt. Ganska dåligt försvarsspel av Barcelona. Men. Sjuk vändning i alla fall. Tyskland mot Holland. Är det där Werner? Ja. Bra avslut faktiskt. Leroy Sané tappar bollen, men... där. Hur gick den där in? Den tog på försvararen. Jag tänkte väl, annars såg det ganska konstigt ut av Sillesen att släppa in det där. Oh shit, vilket skott. Jag tror inte ens jag sett den här matchen. Jag tror det var en landskamp eller om det var Nations League. Ja, där har vi 2-2 också. Van Dijk. Väldigt, väldigt bra avslut faktiskt av Van Dijk, om jag ska vara ärlig. Jag tror det var Nations League, om jag inte minns fel. Napoli-Milan. Oh, scheisse, vilket skott. Och Spina helt chanslös. Calabria 2-0. Bra avslut. Men det var nog ganska många som trodde att det var avgjort här. Men Napoli, fina alltså. Milik, ja. Nej, det var inte alls Milik. Zielinski tror jag det var. Får inte bort bollen. Ja, den där hittar in också. 2-2 antar jag. Och här kommer Allan. Mertens. Han kan rulla in den i öppet mål. Vilken passning. Och där är alltså vändningen. Schalke mot Manchester City. Den här alltså. Speciellt med en man utvisad också. Schalke får typ 2 straffar i någon loppet av bara någon minut. Och Bentaleb sätter båda. Färman, fin kille. Där har ni de straffarna, Bentaleb. Och sen så blir Otamendi blir utvisad. Och så lyckas de ändå vända på hela den här matchen. I och för sig så spelar det inte så stor roll med tanke på att de vann med 7-0 hemma matchen liksom. Men Sané gör en otroligt fin frispark mot sin gamla klubb dessutom. Otroligt fin frispark. Och så har vi Sterling som lyckas peta in den där. Lite konstig vinkel ändå, men bra gjort faktiskt av Sterling. Får se om de... jag tror inte de visar hemma matchen, för det slutade ju 7-0 och var inte så mycket visa. Det här hörni. Det här är mörker. Aj, Sverige mot Turkiet. Den här borde ju Sverige ha stängt för länge sedan alltså. Helt sjukt att vi torskar den här. Chalanoglu. Det är nära ändå att Olsen tar den där. Jättefin passning alltså. Helt sjukt fin passning. Vet inte vem det var som gjorde målet dock. Och sen tror jag det är det sista som hände. Typ 93-delen och sånt där. Om jag inte minns helt fel så tror jag inte typ Turkiet har typ någon chans alls på hela den här matchen. Ludogorets mot Bayer Leverkusen. Ludogorets, det var då Özil gjorde det skitsnygga målet. Snyggt spelat faktiskt. Hårdpassning in i mitten och det är bara att sätta den i öppet mål. Men Bayer Leverkusen, de bestämde sig för att nu blir det. Och så sa de att det blir okej. Nämen vad gör målvakten? Nämen vad gör han? I och för sig, vad gör försvararna? Det är bara att rensa bort bollen nästan. Vilket avslut. Är det Havertz? Fint ju.
Otroligt fint. Fellaini. Ter Stegen. Jag antar att det är slut nu på sjuka comebacks. Typ den sjukaste som jag har sett nu på senaste, det är verkligen Ajax mot Real Madrid. Jag tyckte att Ajax var det bättre laget. Real Madrid går sådär just nu. Vi får se om det blir lite bättre när de har plockat in Zidane igen. Men det var så allt för dagens video. Jag vet inte hur mycket videos det kommer bli nu över framtiden. Lämna en kommentar vad ni vill se för videos i framtiden. För jag har lite idétorka liksom. Jag vet inte riktigt vad jag ska lägga upp. Vissa vill se Fortnite. Vissa vill se såna här. Vissa vill se karriärläge. Och i så fall om ni vill se karriärläge, så lämna gärna en kommentar med vilket lag ni vill se att jag ska spela ett karriärläge med. För det är väl typ det jag skulle kunna tänka mig att spela på FIFA just nu. Jag tycker liksom online gameplay är riktigt dåligt. Men i alla fall, tack så mycket för att ni kollade på dagens video. Ha en fortsatt trevlig dag och en trevlig helg. Så hörs vi i nästa video. Tjo!